Där, ja. Jag kör och stänger avstängt av mikrofonen sist. Sist jag pratade på OVAS så lyckades jag med att stänga av mikrofonen. Så att min dragning på OVAS-konferensen i Stockholm är 40 minuter tystnad. Ja. Jag tänkte ta och prata om malware-analys och hur jag gör det som hobby. Och hur jag har tid och råd att göra det här som hobby. Jag jobbar som säkerhetskonsult 40 timmar i veckan. Jag är fembarnsfar. Och som hobby så plockar jag så här malware. Why and how? Ja, men börjar med varför då? Jo, det började någon gång 2003-2004. Jag jobbade inom IT-branschen och jag fick min dator infekterad av ett virus. Och jag hade uppdaterat antivirus, hade uppdaterat brandvägg, allting var ju top notch. Som man ska vara, hur fick jag det här viruset? Jag tog inte min antivirus det där? Och så började jag kolla lite mer på virus och så... På den nivån blev det då. Jag kom fram till att ja, man bör ha ett antivirusprogram på sig och nej, vi ska inte lita på det. Oavsett märke. Så ta och analysera virus då. Hur går man tillväga då? Ja, så här höll jag på med i början då. Jag startade en virtuell maskin med Windows XP. Jag har kopierat in mitt misstänkta virus in i den virtuella maskinen. Jag startar alla loggningsprogram och så klickar jag igång och höll på att leka lite. Efter ett tag stängde jag av loggningen, startade om den virtuella maskinen och liksom kollade på alla loggarna då. Och då kanske du gjorde 1-2 malware om kvällen. Och det är kul då, liksom, då var jag ju utan barn, jag liksom hade ju ganska mycket tid att kunna lägga ner på det här då. Men det har några nackdelar då, för det första tar det väldigt mycket tid. Och det kan vara roligt, men man vill göra andra saker i livet här också. Och sen så är det otroligt tråkigt. Nej men alltså... Efter att ha sett 10 stycken fejkade antivirusprogram så är det inte roligt längre. Det första var liksom, ja, jag har fått tag i ett falskt antivirusprogram, ett fake antivirusprogram. Men nu, ja, en till streck, nästa. Jag är också där att man ska ha tid och pengar så här. Hur många har sett den här triangeln förut? Man ska välja 2. Det kan vara billigt, snabbt eller bra. Man väljer 2. Ja, det är liksom det standard mjukvarugrejen. Grejen är... Jag kan göra alla 3. Jag kan göra det ganska billigt. Alltså, hårdvara och mjukvara. Jag räknar inte in min tid i ekvationen. Jag betalar inte mig själv lön. Så att... billigt. Jag kan göra det ganska snabbt. Det är en gammal siffra. Men jag spenderar 2-3 timmar om dagen och analysera ganska många virus. Just nu så gör jag 3 malware-analyser på 2 minuter. Så strax över under en minut per malware-analys. Och jag får hyfsade resultat. Alltså med tanke på hur mycket tid och pengar jag lägger ner på det här så får jag ganska, eller väldigt bra resultat. Ja. Så vad är hemligheten? Automatisering. För att få upp hastigheten så måste jag plocka mig själv bort från ekvationen. Om jag kan ju bara göra liksom 1-2 malware-analys om kvällen. Jag får in betydligt mer än så. Jag tror jag får in, om jag sist räknar så får jag 2
malware i sekunden. Och det snabbare internet så hade vi fått det snabbare ändå. Och grejen är att om man automatiserar det här då, då använder du datorkraft. Datorer är underbara. De jobbar 24 timmar om dygnet. De har många semestrar. De tar inte ledigt, behöver inte gå på toaletten, behöver inte gå och äta, behöver inte sova. Och de är ganska billiga. Allt det här som var mitt hobbyprojekt. Mikels knepiga hobby, tror jag han hette. Kallar jag MART nu för tiden. Malware Analyst Research Toolkit. Det är egentligen inte något program, utan mer hur jag applicerar det som redan finns. Det är en dokumentation, en process. Den bygger på öppen källkod och lite Windows-programvara. Jag använder Ubuntu i botten. Jag kör VirtualBox, virtuell maskin. I den här virtuella maskinen så kör jag Windows operativsystem som har fått från MSDN. Behöver du många Windows-licenser så är MSDN den rätta vägen att gå. Och spinnaren nätet är egentligen en fågel och heter Cuckoo. Så här är komponenterna kopplade till varandra. Ja, längst upp till höger sitter den här massiva arkitekturen med automatiserad malware-analys. Så zoomar in lite. Det är bara hur man får tag på malware. Var får jag tag på min virus? Ja, för det första så finns det ju publika och privata samlingar. Malware.lu är en av dem. Det finns CleanMX har ju också ett repository av malware som man kan tanka ner. Man kan byta samples, alltså skaldekod, med andra i likasinnande. Så att man, ja, man synkar sina arkiv. Du får kopiera från mig och kopiera från dig. Och nu fick vi dubbelt så mycket. Och man kan leta själv. Och då laddar man ner från internet. Man monitorerar sin spamlåda. Alltså hur många är det som tittar i sin spamlåda på sin Gmail-adress? Aktivera IMAP. Starta en IMAP-klient mot spamlådan. Och mata din malware grabber på innehållet där. Jag också har utvecklat ett program, en liten spindel som klickar alla länkar. Browser Spider kallar den då. Det är ett litet Python-program. Den använder Selenium-ramverket för att interagera, att koppla upp sig med en webbläsare. För de spinnarna som finns för malware, som för client honeypotting, som det heter, de är inte äkta nog för mig. De letar efter källkod, som x86 kodsträngar. De kör inte riktigt, utan de laddar ner och analyserar vad de laddat ner. Medan jag kontrollerar och styr riktiga webbläsare. Jag kör Firefox, jag kör Chrome, jag kör Internet Explorer, jag kör Opera. Och det är inte någon specialversion, utan det är en riktig version, den som laddar ner från internet. Från leverantörens hemsida. Jag kör även äkta Flash. Jag kör även Java Applets. Jag kör allt. Det är en riktig sårbar miljö. Jag behöver inte emulera några buggar. De finns där på riktigt. Så den går och klickar alla länkar.
och man monitorerar om systemet beter sig annorlunda. Kontakta webbsajter man inte tänkte på att man skulle göra och så vidare. Sen går vi, när du har den här misstänkta koden, om det är en webbsida eller om det är en Excel-fil, då ska den då analyseras. Då kör vi den dels via Cuckoo Sandbox och dels via VirusTotal. Är det någon som inte vet vad VirusTotal är för någonting? Okej. VirusTotal är en tjänst som nyligen blev uppköpt av Google. Där man kan ladda upp filer och få dem genomsökta med 42 antivirusprodukter. Den siffran fluktuerar lite. Är det någon produkt som inte supporteras längre så tas den bort och sen lägger de till och hittar några nya antivirusprodukter. Vad som är intressant är att VirusTotal lämnar inte ut statistik själva. Men eftersom jag analyserar alla virus som jag hittar med VirusTotal så har jag sett att de stora drakarna, Symantec, McAfee, Kaspersky, F-Secure, är inte så bra som man skulle inte kunna tro. De är inte alltid, eller väldigt sällan först på banan. Och när jag har analyserat tillräckligt mycket virus så ska jag ta och köra lite statistik. Så här ser processen för Cuckoo Sandbox. Man plockar upp ett jobb med som tar och kör den här filen. Du förbereder analysen, du sen startar upp den virtuella maskinen, kopierar viruset in i den virtuella maskinen, startar loggningar. Sen så kör du viruset. Och så väntar man. Anledningen till att programmet har slutfört sitt arbete, att den kör en exit, eller att en timeout har nått. Sen lagrar man resultatet och skapar en rapport. Och sen börjar man om från början igen. Och den här processen tar runt 2,5-3 minuter. Jag tänkte ta och visa demo, men jag tänkte fuska lite. Om det blir tid över, vilket det kanske blir. Jag vill lägga till tidsmässigt. Du har 20 minuter kvar. 20 minuter kvar. Då tar vi och... Drygt. Jag ser inte någonting, jag vill bara förbereda lite. Sådär. Välkommen hem till mitt Melbourne Lab. Jag väljer en fil. Jag har ett virus på min dator. Jag har många virus på min dator. Vi gör den för analys. Så tar en stund så ska vi se att den är analyserad. Vad som händer nu är att den tar den här filen, startar en virtuell maskin, kopierar in filen och kör viruset och loggar allting den gör. Och som vanligt man kör någonting i demomiljö så tar det ju tid. Men när vi väntar på den här ska vi ta några frågor om det behövs.
Ja, när du säger loggar, vad betyder det? Kan du utveckla det? Loggar. Analysplattformen kontrollerar alla filaccess, alla mutexaccess, alla registeraccess, all nätverksaccess. Ja. Så att nyser den så får jag reda på det. Den, vad den gör är att den injicerar en DLL i den misstänkta koden som hookar alla viktiga information. Nej, inte alla viktiga. De flesta systemanropen. Klarar av om den kommer in i maskinen och först när den gör är kryptera sig. Alltså kryptera. Menar, alltså den kör ju helt vanligt, om den, även om den är krypterad och krypterar upp sig, ja. så spelar det ingen roll. För jag är inte intresserad av koden, jag är intresserad av beteendet. Ja. Mm. Så nu har den kört, så vi har en rapport här. Först har vi lite metadata. Filnamn, storlek, filtyper, gäng hashar. SSD-hashen är en hash som gör att man kan jämföra. En MD5, SHA-1 eller SHA-256 är en unik hash som jämför bara om det är exakt likadant. SSD är en hash-funktion som gör att man kan säga om det är någonting som är nästan likadant. Så det är en väldigt bra hashning för att man letar efter varianter. Så jag kan se om jag får någonting nytt och kan söka att men den verkar vara en variant eller väldigt mycket kod från någonting annat. Och så har jag då signaturer i systemet. Och det är signaturer inte på malware utan signaturer på beteendet. Försöker du skapa filer? Försöker du har du fått någon träff på Barry's Total? Och så vidare. Sådana intressepunkter. Bara så snabbt med flagga huruvida det här viruset är någonting av intresse. Min del. Jag ser att den har skapat ett gäng. Jag frågar om det här programmet du laddar upp, om det skapar andra trådar och så. Ja. Du analyserar dem också då? Ja. Beteendet? Då. Ja. Den har en bugg så att den kan inte, den här närvaroanalysen kan inte följa efter ifall den injicerar sig själv i en annan process. När den startar en annan process så ser vi det också. Så process migration tappar den bort just nu. Men vi arbetar på det. Finns det någon tanke med att ha det här tillgängligt för anonyma sätt på internet? Alltså så vem som helst kan gå in och ladda upp en fil? Nej, det är egentligen att jag är lat. Och vill du ge mig virus som jag inte redan har, så jag är jättelycklig. Ja. Det finns en publik tjänst som du kan ladda upp. Om man annonserade på Twitter för knappt vecka sedan att de har analyserat 10 000 samples. Ja. Är det inte möjligt att försöka upptäcka om man kör en virtuell maskin och i så fall inte göra någonting? Precis, vi kommer till det. Så vi ser alla filer den skapar, vi ser en DNS-request, vilka hostar som är inblandade, vilka HTTP-requesten gör. Alltså en summering på vilka filer, vilka mutexer, vilka registernycklar han håller på med. Och då vilka processer. Så jag ser att den här kör den CMD.
Så. Och även en video i, som visar själva uppladdningen då. Som sagt, jag rapporterar, jag trycker allting in i en MongoDB-databas. Jag tycker om att kunna söka en resultat. Den genererar en HTML-rapport som är självstående. Så du behöver inte, det är en HTML-fil som vi kan ge till någon. Och den har alla bilder allt i sig. De har embeddat bilderna i HTML-filen. Jag har gått igenom rapporten. Sådär. Jo. Som sagt, jag trycker ner allting i en DB-databas. Och det är för att jag ska kunna gräva i all den informationen. Jag har planer på att fortsätta vad Greg Höglund gjorde i Black Hat 2010. The Malware Attribution. Att man kan se lite verktygsmärken i malware. Och på så sätt kunna se vilka, vem det är som, eller vad det är för typ en människa som håller på med det här. Och det kan ju vara allting från information när filen skapades. Det kan vara information om vilken kompilator ibland var någonstans. Om man liksom släpper med debugginformation så kan det stå var någonstans i filsystemet där den här kompilerades någonstans. Då även information om vilket språk jag föredrar. Så allt det här kan hjälpa så att hitta en mer eller mindre unik virusskapare. Så det är en av tankarna att säga. Så. Som sagt, det finns ju program som detektera att de kör virtuellt och på så sätt undviker analys. Det finns även att när detekterar att det inte händer så jävla mycket. Alltså det är ingen människa som sitter och snurrar på musen eller surfar på datorn. Så om du har en banking-trojan så kanske du ser att den hookar in sig i datorn. Men du kommer aldrig få att den försöker keylogga ditt användarnamn och lösenord till banken. För att det finns ingen som skriver in användarnamn och lösenord till en bank. Och så har du sovande malware som inte gör någonting till det på de första 12 timmarna. Den kommer in, gottar ner sig och sen lägger han sig och sover. Det är också att ditt gästhoset som du kör malware i kanske inte är upp till spec vad malware förväntar sig. Så om det är någon spear phishing-attack så kör du kanske fel version av Office. Eller din domän heter fel. Eller något sånt där. Så att det är sånt man får tweaka då. Och då har vi kommit fram till en liten process. Jag och min fellow researcher Sjövars. Och det är då att först så börjar man sortera ut vad som är känt bra, känt dåligt och okänt. Då är vi ute efter nya malware. Så nu har 90% rekrytering på virus total. Så jag är inte intresserad. Det är inte av intresse i alla fall. I stort sett alla anti-malware-produkter tar det viruset. Been there before. Samma sak om det är känt bra. Liksom att det här är, vet att det här är standard Microsoft-program. Eller som gör Microsoft checksum och stämmer och så vidare. Inte intressant att titta på den heller. Då har vi den här okända. Så vill du titta på. Sen tar man också och kolla vad den här malwaren gör i första virtuella körningen då.
har du ett malware som inte gör någonting, eller ett sample då som inte gör någonting, då vill man ju kolla vad det där är för någonting. Har någon sleep-funktion, väntar den på ett datum, varför gör den ingenting? Då har malware som försöker detektera sin miljö med liksom RMVirtual, kör du rätt domän. Ja, det är ju intressant. Varför vill en vanligt program veta sån information? Du har malware som har krypterade segment. Där vill man ha ytterligare en kör, för att där vill du dumpa minnet när den har krypterats upp sig. Och så har du då sista kategorin där det gick inte att köra programvara. Det är liksom, är den trasig eller har vi fått en korrupt exe-fil, eller är den på något annat sätt inte körbar i den här miljön? Så att man tar sig längre och man modifierar sin miljö. Jag sa ju att man kan göra det här ganska billigt. Är det någon som har en idé hur mycket pengar jag har lagt ner på det här antivirus? Är det en liksom pengar, inte tid? Vad tror du den här lösningen kostar? 10 000? Var det 10 000 bud? Ja. 10 000? Ja. Säger någon andra? Mer eller mindre? 5 000. 5 000. 7,5 ljudet. 7,5 ljudet. Så någonstans 5 till 10. Så här ser min budget ut. Jag köpte den här datorn i våras. Den har gått ner en tusenlapp. För att fråga på prisjakt. Hårddisk har blivit billigare. Så att den har gått ner. Så. Dryga 5 000 för en dator. Jag har lagt ner motsvarande 8 000 kronor på en MSDN-licens. Den är sponsrad. Så att jag kom undan med den för det här året i alla fall. Så hade jag fått betala min egen ficka, så har jag betalt 13 papp. Och men jag kom undan lite, så att ja, 5-6 tusen för att lägga ner det här året. Nästa år kommer jag lägga ner ungefär 6 tusen i licenskostnader om jag inte köper mer hårdvara. Jag har slutat röka, så att jag sparar massa pengar. Sparar 5, 18 000 om året. Så att den finansierar hela den här biten. Ja, alltså om man skippar en latte om dagen, så har du råd med det här. Hur ser mitt labb ut då? Det är mitt labb. Jag sitter under trappan som Harry Potter. Jag har köpt mina rack på IKEA. Trofast heter de. Jag är då ute och sparar pengar, så att det här med låda till datorn, det är bara skräp. Det behövs inte. Här skruvar vi direkt på träplanka. När jag började då, så köpte jag en spännande hårddisk på 500 gig. Det var trevligt. Jag trodde att den skulle räcka rätt bra. Jag hade lite problem. Den var slö. Det var en väldigt snabb hårddisk. Men den var roterande och den var slö. Stabilitetsproblem om man körde mer än 2 virtuella maskiner åt gången. Jag började analysera och kom fram till att disk.io är inte det bästa. Jag fick ju någonstans mellan 140 till 80
megabyte i sekunden och mellan 10 och 20 millisekunder i accesstid. Om vi börjar säga okej, vi ska starta en virtuell Windows-maskin som ska laddas upp och så kör man ett program och gör om det hela tiden, så vi bygger på. Det är väldigt, väldigt slött. Så fick jag erbjudande att nu kör vi SSD väldigt billigt under 1000-lappen. Och jag slog till och flyttade dit mina virtuella maskiner. Och det blev mycket bättre. Jag lägger på runt 280 megabyte per sekunden. 270-280 megabyte per sekunden. 0,1-0,2 millisekund accesstid. Mitt problem nu är inte disk IO, det är disk space. Fast har ni hört att hårddiskar har tre stadier, three states. Och den är tom, det vill säga ny, den är full och den är trasig. Okej, vad händer nästa då? Ja, jag vill köra lite hardware hacking. Alltså jag vill kunna köra virus direkt på hårdvara, inga virtuella maskiner. Jag vill köra Android-plattform, jag vill köra på OS 10 och jag vill köra på iOS. Några frågor? Ja. Yeah. Malware som försöker angripa kringliggande miljöer och bryta sig ut i supervisor. Okej, frågan var hur det är med malware som försöker bryta sig ur miljön, alltså försöker komma ut den virtuella miljön och attackera supervisor. Just nu är det en brist. Jag blir väldigt ledsen ifall det händer. Jag har försökt att isolera den här virtuella virusmiljön från andra system i hemmet. Så att den sitter på sitt egna nätverk och den pratar Tor när den ska ut. Har du börjat titta på såna här saker som är aktuellt i dagsläget med styr- och reglersystem som blir angripna kanske via klienter som du testar på, klienter som du testar via, men det infekterar det hållet men som sin tur angriper andra system, alltså att liksom se hela kedjan bak och försöka Frågan är om jag håller på att analysera malware som håller på med skadat system. Ja. Och nej, jag har ingen virtuell skadad miljö. Däremot så kommer eventuellt som malware att ge spår att den letar efter just sådana system. Du skriver ju en del om det i pressen om en del länder som har blivit drabbade. Ja. Och jag tänkte på det är aktuellt och kanske bygga en styrka här i Sverige på den kunskapen. Ja. Så att det är bra. Skadade system är förebyggande. Ja. Ja. Android och iOS var ju, såg jätteintressant ut. Berätta mer hur du har tänkt att virtualisera det. Android har ju, och iOS har ju emulatorer för utveckling. För att börja med så blir det att använda de virtuella miljöerna för analys. Eventuellt modifiera dem. Rent praktiskt tror jag Android kommer hända för iOS. Är det lättare att kicka igång? Mycket lättare att skicka igång och den är mer utsatt också. Ja. Jag tyckte inte om de stora giganterna till anti-malware-företag. Vad står det till reputation-based protection? Alltså, jag tycker egentligen inte illa om något. Anti-malware-företag. De gör så gott de kan. Det är bara att malware-skaparna ligger steget före. Hur tror du att det kommer att
på världen liksom, att det kommer bli mindre infekterade system, tror du det kommer hjälpa? Mindre infekterade system? Jag tror inte att vi kommer ha mindre infekterade system. Vi kommer ha mer infekterade system ett bra tag framöver. Det kommer bli mycket värre innan det blir bättre. Det är min personliga åsikt. Problemet egentligen är i grund och botten hur datorer är byggda. Alltså, man måste bygga väldigt specifika miljöer. Eller bygga sandlåda runt alltihopa. Varje litet program får en egen sandlåda. Ja, publicerar du resultatet någonstans? Ja, alltså, ja, det finns tillgängligt. Så jag har planer att bygga en blogspot-klient som postar rapporterna på ett bloggerkonto. Är det mycket trafik eller? Nej, jag har inte gjort det ännu. Så just nu så är det som... Vi kan byta er på fasta adress så vi kan kolla på mitt system där hemma. Ja. Ja. Det är det med Mailer som infekterar bloggplattformar. Mailer som infekterar bloggplattformar? Ja, typ man följer upp alla något sådant som postar en kommentar som spammar. Det rekryterar ju. För att man ser ju all nätverkstrafik, man ser alla HTTP-requests, så att allt sånt kommer ju synas. Så om viruset loggar in på Twitter eller på Facebook eller all sånt här, all aktivitet som händer där också bakgrunden och försöker infektera vidare från där? Ja, alltså, man ser ju allting som, vad som går ut från din dator. Sen om den infekterar någon annan och därifrån händer saker, det ser inte jag. Det är alltid en risk när man kör det här, att man infekterar andra. Ja. Jag har en lång bloggpost på hur man kan simulera internet, om man känner för det. Ja. Utmärkt. Tack så mycket. Ja. Eller bara fler.